Det är fredagen den 19 juni 2020. Det är midsommarafton. Jag ska snart iväg och fira midsommar med lite vänner. Men i övermorgon på söndag den 21 så ska jag ge mig ut och gå Skåneleden tillsammans med Mårten. 21 mil på 14 dagar ungefär. Och här är alla de prylar jag tänkte ha med mig. Det ser ut ungefär så här om man lägger upp det på golvet framför sig. Här finns också lådor med mat som ska packas och man ska bestämma hur mycket av det man ska med. Men det tar vi inte den här gången. Så, till att börja med en ryggsäck. Osprey Atmos AG 50, en 50 liters ryggsäck. Den är ganska tung, den väger nästan 2 kilo opackad, vilket är väldigt mycket. Jag har gjort vad jag kan för att lätta upp den. Jag har tagit väck huvudet här uppe som innehöll ett regnskydd som jag inte behöver därför att allting är packat i vattentäta packpåsar. Och jag umgås med tanken på att skaffa mig en enda stor packpåse, men jag tror inte det funkar för det här setupet. Och så har jag öppnat den hela vägen ner. Man kan stänga av en bit från botten för att ha snabb tillgång till sovsäck och liknande via öppningen här bak. Men det tror jag att jag kan få ändå. Så de här prylarna är inte i jättemycket ordning här. Men först främst mitt Hilleberg Anjan-tält, Anjan 2. Som jag har använt när jag varit ute ett antal gånger. Jag växlar mellan det och en Hennessy hängmatta. Det här är ett litet, lätt och mycket, mycket lätt uppsatt tält. Dyrt som bara den, men fantastiskt att använda. Bredvid det så har jag mina vandringsstavar med lite gorillatejp på skaftet. Jag har en vattentät Osprey-packpåse som innehåller mina extra kläder. Ett par Nike shorts för att bada i och gå i om det blir väldigt varmt. Lite extra underkläder, 2 par extra strumpor. En tunn Uniqlo dunväst som är det enda förstärkningsplagg jag har med mig. Det är mitt i sommaren och det är Skåne. Och det är 24 grader varmt på dagarna nu, så det känns lite overkill bara att ta med den. Men jag vet att den behövs ibland på kvällen. Och så har jag en Marmot regnjacka. Ovanför den finns mina toalettpaket med spade och toapapper. Och bredvid här finns dittopåsen som innehåller alla tänkbara småsaker. Solskydd, myggstift, minihandduk, tvättlina, leukoplast, några plåsterlappar och lite nål och tråd och ett par säkerhetsnålar. Tändare, försvarets multirengöring för disk, tvätt, hårtvätt och kroppstvätt. Tandborste, tandkräm. Lyxdetalj i form av en liten disk- eller fotbadsbalja eller tvättbalja. Och några braständare ifall det är sur ved ute på spåret. En annan lyxartikel är ett par mycket lätta Birkenstock-sandaler i plast som jag använder som lägerskor. Det är vansinnigt skönt att kunna byta mellan sina vandringsskor och någonting mycket mer öppet och barfota när man är i lägret. De väger par hekto, men är väl värda att bära med sig i alla fall. Min sittlapp. Påsen som jag ska ha min sovsäck i. Jag använder en vattentät säck och packar ner den i istället för kompaktpåsen som följde med Marmot-sovsäcken som jag glömt namnet på. En silkeliner till sovsäcken. Det är väldigt skönt och bekvämt. En kudde som jag tycker är väldigt skön och bekväm, men kanske skulle skaffa den ännu bekvämare. Mitt liggunderlag, ett Expert synmat. Karta och kompass, plastpåse som är plånbok under turen. Platypus gravitationsfilter, inte det lättaste och minsta filtret, men det lättaste att använda och väldigt praktiskt i läge. Vi är 2 personer så det är bra att ha ett effektivt filter där man kan hämta upp 2 liter vatten och tappa av så länge man behöver. 2 kåsor, en hopfällbar och en öppen så jag kan få både kaffe och gröt på morgonen. En onödigt tung vattenflaska. Ett jetboil-kök som är det jag tänker förlita mig på för att laga mat hela tiden. Det kokar upp vatten snabbt med väldigt lite gas. Vattenblåsan som jag kan ha i ryggsäcken med en slang att dricka ur. 2 liter
Passar dessutom ihop med mitt filtersystem. Lite elektronik. En powerbank. 20 000. Ampere mäter man dem i hela volt. Jag vet det, 1000. Räcker till 6-7 laddningar. Tar en hel natt att ladda upp. Väger ett halvt kilo. Kommer till att funka sisådär. Det gäller att ha telefonen avstängd. En liten och lätt pannlampa med rött ljus och vitt ljus. Lurar till mobiltelefonen som är den enda kameran och extra kartan och så jag kommer att ta med mig. Adapter med USB-portar för att kunna ladda. Några sladdar. USB till Lightning, USB till Micro, USB och USB till USB-C. Som alla behövs. Och så prylarna jag har i lättillgängligt i ryggsäcken. Det är hudsalva, det är handdesinfektion och det är en näsduk. Som kan användas till allt möjligt. Så det här, allt samman taget ihop, väger omkring 9 kilo inklusive sovsäcken. Det är helt allständigt, det vet jag att jag klarar av att gå med. Utan några stora problem. Vi ska gå mellan 1,5 mil och 2 mil per dag. Det är anständig tur. Ja, det tar på krafterna men det funkar det med. Första halvan av spåret har jag gått en gång redan. Andra halvan är helt nytt territorium. Den här gången ska jag gå det lite lugnare än vad jag gjorde första gången. Det var allt för den här gången.